Madrid's Forever Animal, La Pera, Somos Lo Que Somos presents Cinema Music 709 RAYIRAJESHRAJ. For watching one day more Cinema Music 709 RAYIRAJESHRAJ. And don't forget to share your videos with family and friends, and of course, subscribe. Ni är ett gäng tjejer som brukar festa ihop. Berätta om det bästa och det värsta du har gjort. Det bästa är väl... Vad är det värsta? Okej, hörni. Grease. Vi har ju snott flera hundratusen kronor. Nej, du fattar inte. Allt är kaos. Ja, det är klart vi löser det tillsammans. Det är bara fyra till. Gillar ni champagne? Vad är det för fråga? Vem gillar inte champagne? For watching one day more Cinema Music 709 Live RAYIRAJESHRAJ. And don't forget to share your videos with family and friends, and of course, subscribe.